Hej allihopa och välkomna. Hej och välkomna. Fan, mitt hår. Hej och välkomna till en ny vlogg. Alltså på riktigt, det är snö utanför fönstret där jag bor. Det har kommit lite snö. Lite ja. Titta här. Här ser ni. Det har kommit lite snö, ser ni? Ja. Och här har vi min fina konsolampa. Ja. Så titta fint. Jag gillar att jag kan, alltså jag bor, alltså jag kan se faktiskt en sushi-restaurang utanför mitt fönster. Det gillar jag. Alltså älskar att kan se det. Alltså älskar jag att, okay, vad fan. Älskar jag att jag kan se Max utanför köksfönstret. Alltså bara utanför köksfönstret. Det är helt sjukt. Jag kan se Max, alltså hamburgare ställt Max utanför köksfönstret. Om ni ser här, just nu är jag i köket här då. Titta här. Här är en gardin bara. Där är Max. Jag ser från köksfönstret här. Det gör jag faktiskt. Det är helt sjukt. Jag kan se Max från köksfönstret. Alltså, där borta, så längre bort där. McDonalds och Burger King och där. Alltså det är helt sjukt. Jag kan se Max från köksfönstret. Och jag kan se en sushi-restaurang utanför fönstret i mitt rum. Alltså det är helt otroligt, jag kan göra det faktiskt. jag älskar det faktiskt. Men jag tänker att jag ska göra mig i ordning och vlogga. jag tänker att ni får stå här medan jag bäddar min säng här. Alltså min säng. Som är faktiskt ganska fin tycker jag. Men den här kan ha fyra kuddar så här. Som säkert sitter. Men det är fan vad ser man. Min säng är obäddad. Nu har jag inte bäddat den. Alltså för riktigt är jag ärlig här. Jag har inte bäddat min säng. Jag sover men fint. Ja, för det är mysigt. Och så täcker jag grejer. Jag har faktiskt märkt att det var en marknad som finns och så. Det var en marknad som finns. Det var en liten helvete. Och två nöjer mig. Och tycker jag också. Jag har inte jävla kuddarna. Den typ uppe där. Den här har jag ju precis lejden. Helt skönt. Jag har sitt på grejer. Marknad som är till med skudde. Alltså jag var helt trött av de här kvinnors saker. Alltså, den här var som typ av tillbaka lätt också. Ja, alltså. Att bädda sängar. Men jag gör så här.
har klamrat till där så får det. Hur ska jag göra det här? Alltså det är så svårt. Jag kan inte ens bita sig nu. Helt själv. Det är så svårt det är. Ja, jag tror att på grund av min diagnos att jag kan bädda sängen så bra. Lite kan jag bädda sängen, men inte hålla på med lakan och grejer. Det där. Det är jättesvårt. Vad fan. Hur ska jag göra det här? Helt omöjligt. Alltså för riktigt. Det här är så svårt. Alltså hur gör man det här då? Man måste finna vänta sen. Jag ger upp en sån. Så måste jag få det här. Alltså jag ger på riktigt upp. Nästan. Så är det. Jag tror att ni kommer att gilla den här vloggen tror jag. Men jag bett den här idiotsängen. För fan. Nu måste jag försöka igen. Okej, det här blir svårt. Men det är så nära. Det är alltså så här nära att jag ger upp. Så nära är det. Jättenära. Helt värdelöst. Okej, nu ska jag bädda den här värdelösa sängen. Det ska jag göra. Men vad är det här egentligen? Om du ser lite bättre ut. Idiotsäng. Har jag en riktig, riktig idiotsäng jävlar har jag. Som heter så, oj. Jag råkade ha trampat. Eller jag trodde jag trampade på domsugaren eller något. Men jag gjorde det. Jag gjorde det på täcket. Oj. Han hade inte så lite läckigt. Hur gör jag det? Men det är inte ens rakt! Vad är det här? Jag håller på att kanske 4 minuter och inte gjort det. Fan. Okej, nu ska jag bädda
man är. För det är ganska fint tycker jag på något sätt. Om så vinklar täcker så att det. Så, och så drar upp jättelite. Och växer till här nere. Okej, nu har jag fixat till det här. Kudde. Marcus Martinus kudde, fan. Okej, jag har Marcus Martinus sängkläder alltså. Jag har riktigt Marcus Martinus sängkläder. Vilken god. Det har jag. Jag kan. Så nu ska jag fixa till de här fyra kuddarna jag har, såna. Alltså jag tycker fyra kuddar är nästan lite för lite faktiskt. Just det, den här filten ska jag fixa till nu. Jag ska vika den också. Vika som fint på något sätt. Hur många är det? 11 minuter, okej. Okay. Alltså det här måste jag göra med röst. Jag vet inte. Det låter jättekonstigt. Så gör jag. Och nu gjorde jag fel här tror jag. Jag vet inte men. Det här var så smart. Hur ska jag göra det här då? När jag på golvet här så får ni se. Lite. Ser ni ens mig? Jag vet inte. Men jävla boll, jävlar. Det är en sån där gymboll eller piratsboll den heter. Den som är grå. Och den är i hela i vägen helt sedan. Och nu kommer jag tillbaka här också. Nu måste jag göra allting på golvet. Det verkar som att jag måste göra allting på golvet. Sängen, fan. Jättefult. Här ser ni. Oj, vad är det här? Så, här får ni se den här sängen. Vad fint att jag har bäddat. Nej, inte alls. Det gick lite åt helvete. Nu ska jag. Vad ska jag göra mer då? Du vet inte. Men någonting i alla fall. Jag ska kolla om jag har fått mer mens eller inte. För ja, jag har fått mens igen. Den 1 december fick jag det tillbaka igen under natten då. Natten till 1 december ja. Alltså på morgonen så någon. Åh nej, inte här igen. Och så samma dag, då skulle jag ha idrott.
Alltså då fick jag sån, alltså mensvärk. Jag fick sån mensvärk så jag orkar inte ha indropp typ. Nästan sån. Det var skitjobbigt. Jag fick det efter maten i skolan. Det var åh nej, han bara, nej jag vill hem bara sådär, vår känslan, nej typ. Men nu får ni stå här och titta på sängen och höra på musik. Hej Google, se på vilken låt där. Ja visst, här är Avicii på YouTube Music. Ja, här får ni ha den nu. Så nu är jag tillbaka. Ja, jag hoppas så. Alltså, kollar jag om jag har fått mens igen eller inte. Och det har försvinnit lite, så det är skönt. Men jag kan komma tillbaka, men nu vet jag inte. Kristian vänder. Då är jag beredd att ha bindor med och sådär. Så det är ju bra. Mens. Ja, jag hatar det. Men nu ska jag... Fan, jag är inte klar än. Jag ska faktiskt ikväll sen, eller... Jag tror typ 4 eller 3, jag vet inte. Men... Alltså typ 4 eller något så ska jag faktiskt... jag tror det är typ ljusgrej man går på typ. Jag vet inte riktigt vad det kallas, men någonting i alla fall. Ja, så jag tänker på den här outfiten jag har på mig idag. Ett par jeans och så den här jättefina den här fina luvtröjan. Alltså på riktigt, jag har ritat Tove och Yumi som tog så lång tid att rita. Ja. Så. Hej Google. Hej med musiken. Åh, godisfattare. Ja, jag ska ta den. Den här ser skitkonstigt ut. Alltså, jag fixar till så det ser bra ut. Ja, det här får ni se. Och så får ni, oj, fan. Här, en bild på Yumi. Ja, det står Yumi där. Ja, en bild på Yumi. Här har vi gjort det som jag gjorde i fredags. Ritade klart. Som tog tid. Yumi och Tome står där. Och så, jag älskar att jag ritade som ett hjärta. Halva rosa och halva gul. Sådär. Alltså, den blev fin. Och här har jag ritat Tome. Och här har jag gjort ett Tomepapper. Och här är Tomeväggen som jag ska göra om. Och sätta upp den här i mitten och slänga den här, tänker jag. För... Vad står den här? Jag älskar dig och dina virus. Okej, det står det. Jag bara skrev någonting. Alltså vilka Tomepapper jag har gjort. Alltså på riktigt, vad är det här? Jag tänker att jag ska... jag ska faktiskt ta bort den här Tomepappret. Jag blev lite rädd här. Åh nej, hur ska jag göra det här då? Nej! Tänk om jag... Vad är det här? Vänta. Okej. Jag trodde jag skulle ta sönder något.
Men... Klarar du det? Så ska jag... Sätta upp den här, tänker jag. Två nu, bilden. Och så sätta upp här i mitten. Men det blir skitbra, för fan! Ja, jag har tejp. Så jag sätter med tejp då. Så. Så, oj. Jag ska bara... Där då. Den får jag sätta upp någonstans. En tejpbit där så det ska sitta lite. Måste jag ha mycket tejp här nu? Det var lite så. Fan. Men tejpbiten alltså. Funkar det så här? Är det en bra längd på tejpbiten? Ja, det är det. Perfekt. Jättebra längd. Så, den måste sitta hårt. Inte för hårt så det inte lossnar och så, men... Jo, det får... jag får jättebra om jag gör det. Men det ska inte lossna i alla fall. Det är fint. Lagom hårt. Det är så svårt. Vad är det här? Kom igen, typ grej. Så, nu. Det var lite svårt. Jag kommer lägga till lite musik i videon. Nej, det var för kort. Men, okej. Jag bara fick till någonting. Jag filmar 21 minuter. Där kommer jag typ grejen. Så. Det var svårt. Men jag klarade det. På något sätt. Så, typ grej där. Lite bra. Jag gör det här. Så. Det var lite svårt när det gick. Men vad fan, mitt hår. Åh nej, vänta. Är det för kort? Nej, vänta. Hur ska jag göra det här då? Ja, det gick bra. Nu tar jag en extra så det blir runt i ett varv så. Runt hela pappret typ så. Oj. Men hur mycket tejp ska jag ha egentligen? Det känns som 100 kilo tejp jag ska använda till den här pappret. Och så den två med pappret som ligger på bordet. Alltså då måste jag ha en stol för att snå. För jag kan inte stå. Alltså, jag når i fan inte att stå. Alltså på riktigt. Då så, om ni ser här. Så. Alltså då kommer jag hålla på så här och krumla till. För jag är inte så lång. Det är inte. Alltså jag måste göra om två med pappret lite mer. Men nu ska jag bara någonting. Göra någonting faktiskt. Borsta tänderna. Det ska jag göra. Jag ska borsta tänderna för fan. Sen ska jag borsta håret så ni får... Varför tar jag med er i videon så här? Ni får göra så här. Ni får se lappen som är på dörren. Så ett, lär dig att stänga dörrar. Två, knacka först innan du kommer in. Så tre, mitt rum ska vara mörkt hela tiden. Därför min mamma, för hon kan inte stänga dörrar. Så, nu har jag fixat det med tänderna. Vad ska jag göra nu då? Ja, mitt hår. Helt värdelös. Mitt hår bara går runt och... Så jag går runt mitt hår. Helt värdelös och tjockt och fult. Tror att jag ska måla mina naglar svarta. Ja, det är typ lite röd, rosa-aktig färg typ. Så jag tror jag ska ha svart nagellack. För det är fint och jag vill ha svart lite. Ja, så var det. Jag tror jag ska stänga av videon här. Så får ni se den här vloggen sen. Ikväll kommer den upp. Vilken tid vet jag inte riktigt. Idag är söndag och den kommer redan först, eller samma dag menar jag. Och idag är andra advent för fan. Så jag är glad att andra advent, den heter
Advent, så. Glöm inte att följa mig på Instagram och TikTok och prenumerera på min YouTube-kanal och tumma upp videon om ni tycker att det gör inte det var fint eller inte. Så ha det bra. Nej, nu får ni se mig göra det här med ögonen lite.